Hamburgare för mikron. Till dig som inte orkar gå till McDonald's. Nu är det dags för lunch. Att hänga på Lidl är ganska nytt för mig. Men jag har märkt att de har såna här färdiga mikrohamburgare. Står for the microwave på dem. Det vill säga, det finns inga hämningar här. De här ska mikras, så är det bara. Product with packaging, 800 watt, 70 sekunder och sen en glad gubbe som säger mums. Jag kan säga att jag har inte någon som helst erfarenhet av mikroburgare, men jag kan tänka mig att det är väldigt torrt och att det inte finns några grönsaker, för de kan man inte mikra. Och i den här YouTube-serien så har jag bestämt mig för att jag ska inte ta bort någonting som ska vara där, och jag tänker inte lägga till någonting för att förbättra någon smak. Jag hittade tre varianter. De kostar 11 kronor och det är ungefär vad en vanlig hamburgare kostar på McDonald's. Alltså inte en cheeseburger utan en vanlig hamburgare. Idag så har vi den här standard beef classic. Vi har även en slags cheeseburgare. Och sen har vi chicken classic. Det är väl den här som jag är mest rädd för att det ser ut som att det är en pannkaka med sylt i bröd. Färdig. Va? Färdig av kryddad nötfärsbiff i vetefralla. Med tomatketchup, senapssäs och dillgurka. Senapssäs? Vad är det? Kan innehålla spär av sesamfrön. Förpackad i en skyddande atmosfär. Kyckling. Punkt. Färdig av friterad kyckling i vetefralla med sötstark sås. Vi tar och öppnar de här. Och så får vi se om det är sorgligt eller inte. Vi börjar med Beef Classic. Det är väldigt platt här. Och det är så platt. Kanske är den här hamburgaren, det är bara att det kanske är en liten häst som har suttit på den. Jag håller den här väldigt löst, men mitt tumavtryck går rakt in i brödet. Ja, men titta här! Ja! Se till och med lite gurka här också. Det blir bra. Vi sticker ut en liten blubb här. Format till den, det blev en liten näbb. Den här var ännu mer sutten på. Och den är blöt gegg redan. Oh. Vi börjar med att mikra den här. Nu ska vi kolla hur den ser ut. Och det här var snålt. Och det var den ledsnaste lilla hamburgare jag sett. Jättelite ketchup. Nu provar vi den här. Ah! Ah! Nej, det går inte. Den är för varm. Vad ska jag göra så länge då? Den som väntar på något gott väntar förmodligen för länge. Men nu kan jag i alla fall hålla den här, så vi provar. Nej, smakar ingenting. Nu kom det någon kemikalisk eftersmak här. Varför äter jag mer? Det märktes inte att det var någon saltgurka i. Smakade inte senap, smakade knappt ketchup. Ska prova lite av bara köttet. Ja, det var köttet som smakar lite kemikalier faktiskt. Jag är optimistisk, vi provar nästa. Den mikrar den i 50. Fortfarande jättevarm! 50 sekunder var också för varmt. Ska jag liksom värma den här med händerna eller? Ja, oh, nej, det var den som var kladdig. Fan. Men det finns lite ost här på sidan av som vi kan prova. Smakar ingenting. Hela den här botten är så soggig och blöt. Alltså det här ser ut som min hud när jag har badat i 5 timmar. Och så är den så här fin också. Väldigt fin. Åh, vad fint. Vi tar en tugga. Vad salt den var. Jag smakar ingenting, men jag förstår inte hur det går till. Det är som om någon har tagit en cheeseburgare och sagt, nej men det här smakar för mycket, vi tar bort lite grejer. Jag skulle inte säga att det är äckligt, det bara smakar ingenting. Nu har jag ätit upp hela, det är pinsamt. Nu kommer den sista, kycklingburgaren, och den kommer jag värma i 30 sekunder. Det måste väl ändå funka. Fortfarande för varm! Ska vi öppna den här och se vem som bor här inne? Nej, men vad fan! Brödet fastnar ju på den här. Åh, vad fin! Vi ska prova lite sötsurgegga. Smakar ingenting. Det måste vara en skrynklig blöt botten, annars är det inte chef select burgare. Nej! Nope. Jag brukar försöka klippa bort när jag smaskar och sådär, för att det är ingen som vill se det. Men det där ljudet var ni tvungna att höra faktiskt.
Den här kycklingbiten var nog det mest tragiska. Nej! Helt plötsligt så var den förra burgaren jag åt fantastisk. Ska jag äta den igen bara för det? Nej, det var den inte. Jag skojar bara. Jag kände mig lite ledsen faktiskt. Ja, alltså det är ju sorgligt för att istället för att gå till Donken så köper man en läskig färdigburgare. Och det är ju extremt tragiskt. Originalburgaren smakade inte så mycket. Cheeseburgaren smakade ingenting. Och den här smakade, det fanns en liten hint av någon slags sås. Och kycklingen smakade unk. Och tuggades i 3 år. Så undvik kycklingburgaren. Eller undvik alla de här menar jag. Någon som vill ha, det finns lite kyckling här. Eventuellt kan man använda det som en toffla. Eller så kan man använda den som tuggummi. Tack och hej då, så ses vi nästa gång. Thank you.